Hallå allesammans och välkommen till del 3 av Let's Play Geometry Dash säsong 2. Det här blev egentligen ingen episod för att som ni ser här så har jag redan klarat Polargeist. Och jag har redan klarat Sapphire Pack. Det beror på att videon som jag spelade in blev failad, som jag har berättat om att vissa videor har blivit i någon annan episod. Men jag förklarar i nästa episod varför detta... Inte varför detta hände vet jag inte, men hur det blev. Men det som jag spelade in är liksom helt enkelt... Det blev ingenting. Så vi ses i nästa episod helt enkelt.